Thank you.
Thank you.
Thank you.
Oh, dude.
Benim kompresi ben de yaklaşık olarak
Det är så här. Ja, jag fast den fångar det bra.
Om du har fått en bra boll eller någonting som går bakom dig, så ser du ofta när motspelaren om han ska lobba. Ser du det, då börjar jag göra det och börjar backa. Du snabbare på två, du snabbare. Så man räknar en kvart i svår. Och du vet att sen så vinna här. Så jag skulle vilja bara ha lite vibran av detta. Får jag bara kolla lite. Starta där och fram. Gracias.
har fått hemma så jävla mycket framförsvekare så här. Sen ser vi så här. Det är lite därför jag filmar den från alla matcher att spela. Det är lite svårt att göra. Och ser ju där direkt att han inte är med. Och sen när man blir trygg, då vågar man lägga till snabbt. Precis som att det tar tid. Där ligger hela driftorganisationen. Ja. Gör den.